Mordet på Einar den 21 oktober förra året är fortfarande ouppklarat. Ännu ett i statistiken över gängrelaterade skjutningar. I Kalla fakta-dokumentären Älskad, hatad hiphop berättar poliser om hur rapparna i låttexterna utmanar och hotar varandra så att konflikten eskalerar. Och som i fallet Einar slutade med ett mord. Walla, jag har en sak att säga till er bara. Alla där ute kan bli kidnappade, alla där ute kan bli slagna, alla där ute kan bli, jag vet inte vad, brorsan. Men Benny, man mår bra, jag ser, jag är i liv och ingen kan göra det jag gör. Så jag kommer fortsätta så länge jag står på benen, brorsan. Artisten Einar, Nils Grönberg, kidnappades i april 2020. En annan rappare, Haval Khalil, dömdes senare för medhjälp till människorov. Polisen som utredde fallet följde Einars sociala medier. Han skrev ju en hel del texter där han skrev hot mot Haval och hans personen Haval och hans förort. Och det har ju förbättrat hans överlevnadschans. Alltså själva konstformen nästan kräver att han svarar med hiphop, med en hiphop-låt och kommenterar det som har skett. Till exempel den här kidnappningen. Att låttexter och publiceringar på sociala medier eskalerar en konflikt är inte unikt för fallet Einar, utan blir allt vanligare. Det som kan bli en utmaning som vi börjar se i Sverige, det är att man i texterna så beskriver man beskriver saker som har hänt och man utmanar varandra på samma sätt som man gör på Instagram och sociala medier. Efter att Havals lillebror, Dara Khalil, mördades släppte Einar låtar där texterna kopplades till dådet. Oj, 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 snälla någon kom get your boy. Ligger kastad där som en voj, ligger kastad där som en voj. Jag har att se vem av oss som är modigast. På tjejen ska pulla på högblock och spela blod i natt efter budgång. Jag ser till att din bror... Om man vill så kan man det tyda som att han är den som ligger bakom. Alltså payback time. Så har han med saken att göra, då han... skrutit om det. Eller har han inte med saken att göra, han velat kanske ge sken av att han hade mer att göra. Jag tror att han fick fler människor emot sig då. Jag och min kollega, vi tänkte hela tiden inte om utan när, tyvärr. Den 21 oktober förra året sköts Nils Einar Grönberg till döds. Ingen har hittills åtalats. Det riktades aldrig någon brottsmisstanke mot Einar för mordet på Dara Khalil. Vi kan inte ha det så här. Det här är ju inte okej liksom att man riskerar att bli mördad på grund av någon text man har skrivit. Det håller inte. Och nu blir det debatt. Ulf. Ja, och här är justitieminister Morgan Johansson. Välkommen att du kommer till oss. Och Liberalernas partiledare Johan Persson, du är också varmt välkommen. Vi ska först titta på vad det handlar om. Dödsskjutningarna, alla skjutningar har ökat. Här är siffrorna för hittills i år. 158 skjutningar, 31 döda. Och här är motsvarande period tidigare år. Och som vi ser... det är framförallt dödsskjutningarna som nästan har fördubblats jämfört med tidigare år. Morgan Johansson, har du tappat greppet? Nej, det vill jag inte säga att varken rättsväsendet eller att staten har gjort. Däremot är det ju då så att vi har gått fram med stora satsningar på rättsväsendet och polisen och åklagarna och domstolarna och skärpt straffen. Och vi tar ju många fler också. Vi har rekordmånga frihetsberövade i Sverige just nu. Problemet är ju att för varje kille vi tar och låser in så står det minst en till som är beredd att kliva in i de där skorna som så att säga blir tomma då. Och det säger mig att det är ännu viktigare nu utöver att fortsätta med att bygga ut polisen och rättsväsendet och skärpa straffen att också satsa på det förebyggande så att bryta nyrekryteringen till de här kriminella. Johan Persson, hur reagerar du? Nej, men det är ju med bestörtning. Vi har ju en mental istid här ute bland unga människor som leder till dessa massskjutningar och massmördandet. Vi har en situation nu där man på förskolor måste hålla stängt eftersom man måste så att säga, spola bort blodet på de avrättningar som har skett där kvällen innan. Till exempel min hemstad Örebro. Så att
Vi har ett ytterst allvarligt läge som kräver åtgärder både vad det gäller antal personer i rättsväsendet men också helt nya verktyg. Vad säger du då om Morgan Johanssons svar att man har gjort väldigt stora satsningar? Ja, det har gjorts en del men det har inte gjorts tillräckligt. Vi måste ha en Marshallplan för hela rättsväsendet och för de utsatta områdena för att rädda upp det här. För att det kommer, som Morgan Johansson säger, fler och fler unga som lever i den här mentala istiden där ett liv inte är värt något. Man kanske räknar med att man bara ska leva tills man är 25 år. Och där är våldets kultur som råder. Där det är gängen och det är klanerna som styr. Och det måste stoppas, annars kommer det att ta en ände med total förskräckelse. Och där är vi ju naturligtvis helt överens. Poängen är bara att vi måste göra båda delar. Gå in med fortsatta straffskärpningar. Jag kommer under sommaren här gå fram med ytterligare straffskärpningar mot just gängrelaterat våld. Och också med ytterligare åtgärder för att komma åt brottsvinsterna. Så de pengar som de här i kriminella gängen lyckas göra för att kunna beslagta mer av deras tillgångar, deras guldklockor, deras bilar och allt annat som de har. Men utöver det ska jag säga, så behövs ju också stora satsningar på skola, socialtjänst och fritidsverksamhet. Och därför så kräver jag att också kommunsektorn här svarar upp och gör de satsningarna som behövs för att kunna bryta nyrekrytering. Johan Persson, kommunerna måste göra mer, håller du med? Absolut. Först vill jag bara säga att det är ju verkligen dags att vi tar pengarna. Människor som inte taxerar någon inkomst, de har begått grova brott, de ska inte gå omkring annat än de kläder de har på sig faktiskt. Resten ska vi ta. Helt rätt. Men kommunerna verkar ju med de lagar som vi stiftar i riksdagen. Och här är jag lite förtvivlad, milt uttryckt, över att Morgan Johansson inte har gått fram med flera verktyg för att tidigare och tydligare kunna ta hand om ungdomar som begår brott när de är under 15 år, utreda fler brott. Tvång som ändå tar fler, inte bara för att de är skadliga för sig själva utan också för att de är skadliga för omgivningen. Så man griper in dem, rycker upp dem från de trasiga rötter de befinner sig i och placerar dem. För de måste bort från gatan, annars kommer det bara fortsätta. De blir kanonmat idag. Absolut, och exakt det har vi ju gjort. Nu subventionerar vi ju till exempel LVU-omhändertaganden. Det var en sån sak som vi samarbetade om under den tiden vi samarbetade i januariavtalet. Att subventionera omhändertagande av de här ungdomarna i tid. Men vad jag säger också, det är att skolan måste göra sitt. Och där kan jag säga att det skiljer sig väldigt mycket mellan olika kommuner. Malmö är jättebra att jobba med. Där styr vi våra partier ihop. Där funkar det bra. Stockholm är svårare, ska jag säga. Här sänkte man skatten med 400 miljoner kronor för bara ett par år sedan. Och så skar man ner på socialtjänst, skola och fritidsverksamhet. Och det är inte rätt sätt att möta nu. Nu har det ju skett satsningar på skolan i Stockholm som vi aldrig har sett tidigare. Vi har ju fått ett lyft på Järvafältet där betygen ökar. Fler klarar sig att kunna komma in på gymnasiet. Jag för den nedskärningen. Men förresten, så här, vi måste ha ett nationellt avhopparprogram. Det är helt centralt. Vi måste se till att kommunerna får sätta upp kameror. Vi måste se till att polisen utreder alla grova brott av ungar som begår brotten. Och har de begått brott och det är klarlagt, då måste de bort från gatan. Och sen måste jag bara säga en sak. Att det är centralt att de grova kriminella idag, de ska möta en järnhandske. Varenda så att säga, mängdrabatt för grova kriminella ska ju bara bort. Det ska ju inte finnas. De ska ju låsas in. Och samhället måste skyddas och de ska få ett straff som är relevant. Och det har vi som du vet precis gjort nu från 1 januari till bort straffreduktionen för de allvarliga brotten när det gäller de här ungdomarna. Men poängen är Mängdrabatterna, Morgan, det har vi också brott på brott och ingenting händer. Det är också beredda att göra, men det är inte det som egentligen handlar. Vi tar ju fler nu, vi låser in dem längre, vi dömer dem till längre fängelsestraff. Vad som måste till nu det är satsningar på det förebyggande. Och här är bekymret just det, att exempelvis Stockholm som ni ju styr, där har ni prioriterat helt andra saker. Och i Malmö funkar det bra, våra två partier jobbar bra ihop kring och där har skjutningarna ju minskat med 2/3. Men Morgan Johansson, i Stockholm det stämmer ju inte. Vi gör ju enorma insatser med sociala team, vi gör ju stora insatser för att öka andelen särskilda undervisningsgrupper för ungdomar som har svårt i skolan. För det vet vi om. Att klarar man skolan, då kastar man inte sten på svensk polis. Klarar man skolan, då är det större chans att man inte dras in i gängens rekryteringskampanj för att bli kanonmat. Men kan du lova då att inte sänka skatten i Stockholm, utan istället satsa på skola, socialtjänst, fritidsverksamhet? Jag kan lova att prioritera det istället, så vågar jag väldigt tacksam. Kommer lova dig att vi har en stark ekonomi i det här landet och vi kommer prioritera den inre säkerheten och se till att vi får fler poliser, åklagare och domare. Och dessutom ska vi dra igång cementblandarna, för vi måste ha mera fängelser för
för att placera de här personerna som samhället måste skydda sig från. Morgan Johansson, innan debatten avslutas här. I snart 8 års tid har du lovat att pressa tillbaka brottsligheten. Och nu ser det ut så här med de här ökade skjutningarna. Har du någon gång funderat på att avgå för att du inte klarar det du har lovat? Nej, för jag skulle vilja säga att det vi har inlett nu med straffskärpningarna, med ökade resurser till polisen, med kameraövervakning, allt det är mer än någon annan regering har gjort på det brottsbekämpande området. Är du inte självkritisk på någon punkt? Men inte ens så här, det måste ju följas upp då med åtgärder som kan bryta nyrekryteringen. Och en del av de åtgärderna ligger utanför det kriminalpolitiska området. Till exempel socialtjänst, fritidsverksamhet och skolan. Och då är det kommunsektorn som måste svara upp nu till de statliga insatser som... Men de behöver ju lagändringar, många gånger. Så du måste se till att socialtjänsten måste gripa in tidigt och tydligt för att hindra små olyckor och det stora katastrofer. Det får bli sista ordet i den här debatten. Tack Johan Persson, tack Morgan Johansson för att ni kom hit.